Hej och välkomna till Folkkyrkan i Borås. Denna vackra söndag, en riktig sommarsöndag, så här mitt i sommarmånaderna. Ja, det är fantastiskt just nu. Och jag tänkte lite grann spinna vidare på, som jag har gjort de tidigare två inledningarna, om den helige ande. Jag har studerat lite grann om den helige ande. Och jag tänkte att ni skulle få ta del av det. Och för två veckor sedan så talade jag om vad den helige ande har för egenskaper. Och hur han beskrivs i Bibeln. Och förra veckan, vad gör den helige ande? Jo, han förhärligar alltid Jesus. Då är det frågan denna veckan. Hur gör man för att ta emot den helige ande? Ja, det är viktigt att man då blir medveten om hans närvaro. Att han vill vara med oss och är med oss. Om vi säger ja. Och en sak till är att vi kanske tar ett backar tillbaka och låter honom få utrymme. Det är så lätt att vi själva tar över och styr och ställer, som vi är väldigt bra på, i alla fall jag. Och att man släpper kontrollen. Och en sak till är att man lär känna hans närvaro. Att man lär sig umgås med den helige ande. Och att man också lär sig lyssna in honom. Att man tar sig tid. Och att man lär sig lyssna på hans röst. Och sen någonting som vi får av den helige ande. Det är den här friden. Att vi följer den friden som han vill ge oss var och en. För han är en fantastisk pappa och en fantastisk Gud. Och han vill det bästa för oss barn. Och han älskar oss så mycket. Så han vill lära känna oss på alla sätt. Och vi är faktiskt kallade till att göra övernaturliga saker. Men då är det han som ska ha äran. För det är Gud som all ära ska ha. Det är så. Och i Zakaria 4:6 så står det: inte genom styrka, inte genom kraft. Och då är det mänsklig kraft vi pratar om. Utan genom min ande, säger Herren Sebaot. Det är den biten vi får försöka att fånga in. Att vi tar till det här som jag har talat om. Att vi lär oss lyssna in den helige ande. För han finns där. Och han räcker till för oss alla. Ja, tack Herre för den här stunden som vi nu får tillsammans, Herre. Tack att vi får stilla ner oss inför dig, Herre. Och vi ber verkligen att den helige ande, att vi ska lyssna in dig, Herre. På vad du vill säga till oss var och en, Herre. Och tack Herre för att du känner oss alla, Herre. Och du är intresserad av oss, Herre. Och du vill vara med och leda i våra liv, Herre. Och vi ber verkligen, Herre, att du ska vara med, Herre. Och hjälpa oss på vår väg genom livet, Herre. Ja, tack Herre för denna gudstjänsten. Tack för de människor som är här fysiskt, men även som sitter hemma och lyssnar. Vi ber i Jesu namn att du ska gå till var och en, Herre. Att vi ska få ta del av det som sägs, men att vi också ska bära med oss inför veckan som ligger framför, Herre. Ja, tack Herre för att du ska vara med när vi får lovsjunga dig. Vi får glädjas tillsammans, Herre. Tala om hur mycket vi älskar dig, Herre. Men också under predikan, Herre. Det är där du vill tala till oss genom predikan idag, Herre. Ja, tack Herre för att du är här. Tack Herre för din omsorg.
Och tack Herre för din fantastiska glädje och kärlek till oss var. Amen. Och nu ska vi få möjlighet att lovsjunga vår fantastiska far. Ska vi ta och börja med så stor är vår Gud. Våra tankar så att vi förstår vad du vill göra i våra liv.
Herre, jag ber att vi ska få komma mycket, mycket närmare dig. Att vi ska få komma in i den här gemenskapen med dig som du vill att vi ska få. Amen. Jag ska ge er ett verktyg idag. Ett verktyg som gör att ni faktiskt kan komma mycket, mycket närmare. Det kommer ta hela 3 minuter av ert liv varje dag. Så det är ju väldigt ansträngande och så. Men det här är viktigt. Om du vill komma närmare honom. Om du vill att hans tankar för dig ska komma in i. Eller börja manifesteras i ditt liv. Det är så här att vi har ju blivit, och det har jag sagt många gånger, vi förstår inte egentligen hur Gud tänker om oss. För han har sådana fantastiska tankar för oss. Och när vi nedvärderar oss själva så hindrar det Gud från att göra det som han vill göra i våra liv. Och jag brukar ofta citera Paulus när han då har raddat upp alla nådegåvorna och så säger han här i första Korinthierbrevet 12 och så i sista versen där, men nu ska jag visa dig en bättre väg. Så att liksom allt det här häftiga, det övernaturliga, så finns det en ännu bättre väg. Och det är kärlekens väg. Och då kommer kärlekens lov. Och där finns det några versar som är jätteviktiga för dig och mig. Du kan lägga upp dem här, Eva. Och det här handlar om... någonting du också måste veta är att din röst är någonting som du själv lyssnar väldigt, väldigt mycket till. Eller noga till. Alltså din röst har ett väldigt genomslag i ditt liv. Så när du uttalar välsignelser över dig så får det ett genomslag. På samma sätt om du talar negativt över dig så får du också ett negativt genomslag. Men det jag vill att du ska göra, för du ska få ett verktyg här. Och det här är alltså Guds tankar om dig. Observera det. Och om Gud har höga tankar om oss, varför ska vi då ha lägre tankar om oss? Det är ingen bra, va? Nej. För det jag vill, som tar 3 minuter varje dag av ditt liv här nu, och ni som är med oss här, jag skulle gärna vilja få era reaktion inom en vecka här på vad som har hänt i era liv faktiskt. För jag vill att ni ska börja läsa de här verserna, men ni ska byta ut ordet kärleken till ert eget namn. När det står den så ska ni byta ut det mot jag. Så jag ska läsa det här för er. Jag får gå lite närmare så jag ser. Så står det så här. Och nu stoppar jag in mitt eget namn. Och det här vill jag att ni ska göra. Och det här är viktigt att ni talar ut det högt. För ni behöver höra det. Tro kommer av hörande. Är ni med? Och då, jag läser det in mitt eget namn. Bertil är tålig och mild. Bertil avundas inte. Jag skryter inte. Jag är inte uppblåst. Jag beter mig inte illa. Jag söker inte mitt eget. Jag brusar inte upp. Jag tänker inte på det onda. Jag gläder mig inte över orätten, men gläds med sanningen. Allt bär jag. Allt tror jag. Allt hoppas jag. Allt uthärdar jag. Det här är ett verktyg för att vi ska kunna utvecklas i kärleken. För ni vet liksom att det är kärleken som sätter oss fria. Fullständigt fria. För att kärleken är så mycket större än allt annat. Kan du börja älska, kan du börja förstå att du själv är älskad, så kan du ge kärleken vidare. Amen. Nu fortsätter vi sjunga. Kom nu, helige ande. Så kom nu, helige ande.
Yeah.
som en mäktig vind. Kommer Guds ande, fyller atmosfären med en ande av förväntan från himmelen. Uppenbarar för oss Guds vilja idag som en mäktig vind. Så kommer Guds ande. Thank you.
mig. Låt min själ få behag.